Nej, vänta, jag vill ha min hjälm. Jag vill ha min hjälm. Är ni beredda, hörni? Okej, då jag kör vi. Hela tiden. Delning 1. Ja, vad heter det? Tagning 1. Hej allihopa och välkomna till kampen om pokalen! Det här är avsnitt 2, hörni. Och idag har vi två nya medlemmar, eller deltagare kan man väl säga. Och det är Marcus Don Sante. Vänta, hej, jag ska inte göra det här. Hur känns det att du är med? Ja, men jag tror jag blev tvingad. Okej, men vad ska du göra med bokalen när du får den? Jag vill typ ge den till min lillebror själv något. Ja, tur för dig Elias. Okej, ja, då går vi vidare till deltagare 2. Leo Linkvist, min brorsa alltså. Vad ska du göra med bokalen om du vinner den? Häng upp den på min vägg. Stolt över att jag har vunnit. Hänga upp den? Du har ju massa andra på den. Lägger den på en hylla. Ja. Okej, nice. Men varför vill du vinna den? För att jag tycker det är bra. Jag tycker det är bra. Okay. Så, här har vi Marcus och Leo. Så den som vinner den här tävlingen kommer möta Albin i finalen. Och den som vinner Tactical Bike Bar. Som jag sagt i förra avsnittet, 3 miljoner kronor. Det här är seriösa saker. Äkta silver. Lite marmordiamant här. Äkta kristallmärke, 300 000 finns att köpa på. Nu tänkte jag sluta. Okej, är du beredd Marcus? Ja. Hur länge har du längtat efter det här? Typ 10 sekunder kanske. Okej, är du beredd Leo? Är du beredd? Okej, båda är alltså beredda. Så då ska vi räkna ner här. Är båda beredda? Nej. Ja! Okej, 3, 2, 1. Ding, ding, ding! Okej, Leo kom. Just det. Marcus. Leo är redan där. Marcus är kvar här. Han är på väg hem. Det går ganska bra för båda två. Så Leo är på väg kvar. Marcus är fortfarande på sitt första. Och Leo behöver bara klara sig där. Marcus är på sitt andra. Så nu, ja, jag tror vi har en vinnare. Och Leo vann! Kämpar! Du sa hon! Leo vann! Leo vann! Leo är vinnaren! Leo! Okej. Leo, du sett att du kommer att äta allt i finalen? Så känns det. Okej. Bäst. Alltså det känns så jävla bra där, för då behöver jag inte köra en gång till, så jag är så jävla glad. Du slipper att vara nervös. Let's go! Okej Elias, nu har du passerat 2 avsnitt. Ett avsnitt till där vi är programledare. Men vi kanske är det någon mer gång på min YouTube-kanal. Ja. Men vem av, vilka är det? Albin och Leo, vilka tror du kommer vinna? Jag tror att det är en stark chans på Leo, men jag tror Leo kommer ramla. För Albin, han kommer så att ta med sig så att skada Leo. Så nej, han, för grovt. Men alltså, den här vokalen väntar på den rätta vinnaren tycker jag då. Ja. Men ja, jag vill bara tacka er så himla mycket att ni har varit med på de här avsnitten. Nu är det bara final kvar. Så jag tycker att vi firar med att åka ner från den här rampen med minicyklar. Okej, är du beredd Julius? Nej, jag aldrig fick göra, okej. Inte jag. Vi fick ens inte göra det innan, okej. I 3, 2, 1, kör!